skog. Robotar och Lea ska allihopa ut till parken. Vi ska leka! För lek och skoj och bygga någonting skoj. Det är motor och en hum. Här kommer Leo, hej! Och vännerna med. Leo! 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 Lastbilen Leo. Leo och Lea bygger ett sandslott. Nu är det klart! Oj, så fint det blev! Och här är en båt. Den röda roboten styr båten. Och de andra robotarna försöker köra om den. Men vem är snabbast? Försiktigt! Pang! Den blå roboten körde rakt in i sandslottet. Gick det bra? Roboten mår bra, men sandslottet blev tyvärr förstört. Vänta bara tills jag får tag i dig, hörru! Scoop blev väldigt arg. Kom tillbaka! Var inte arg, Scoop. Sluta jaga robotarna! Hörru du, det där hjälper inte alls. Då lagar vi det. Det var ju en bra idé. Ni kan bygga ett nytt sandslott tillsammans. Då sätter vi igång. Scoop samlar ihop lite sand. Lifty har hittat en flagga till tornet. Hörru robot, kom och hjälp mig. Men oj, en våg kom och svepte bort bron. Vare sig vi lagar den eller inte, kommer den ändå spolas bort till slut. Lifty, det är ett sandslott och de rasar alltid ihop. Men vi kan kanske komma på någonting. Jag kan rita en teckning av det. Då finns ju slottet kvar för alltid. Lea, vänta! Vi kan väl ta ett foto på sandslottet? Ja, och ta en bild på mig också! Men Leo, då måste du ju ha en kamera. Vilka delar har du med dig? Ett kamerahus. En grön zoomknapp. En lins. En display som man kan se bilderna på. En rem. En blixt som man kan fota i mörker. En timer och den viktiga röda knappen. Det är med den knappen man tar bilderna. Och gummisidor så man inte tappar kameran. Och ett batteri. Nu är kameran klar. Jag vill börja! Scoop ska vara fotograf. Le och säg omelett! Bilarna var inte beredda. Vi försöker igen. Alla kan ställa sig vid sandslottet. Lifty, lite närmare sandslottet! Är ni med nu? Scoop funderar på någonting. Han var inte med på bilden. Vi testar så här istället. Men alla syns inte på bilden. Får jag försöka? Va? Vårt sandslott! Oj då. Scoop, du kan väl låta Lea ta en bild? Hon vill också vara fotograf. Nu är Leo fotograf.
Jag med. Och den röda roboten. Bra gjort allesammans. Men hur får vi med allihop på en bild? Det finns ju en timer. Ja, såklart. Ni måste sätta kameran på ett stativ och starta timern. Och sen tar kameran en bild på er allihop. Lifty, har du ett stativ? Leo, du får välja. Vill du hänga kameran på ett fiskespö? Vad sägs som en hockeyklubba? Nej, det fungerar bäst med ett stativ. Sådär. Då kan man rikta kameran för att få en bra bild. Nu åker vi och tar några bilder. Leo, titta på displayen och säg var alla ska stå. Robot, lite till höger. Inte alla på en gång. Så. Lite åt vänster. Stopp. Skop, sätt dig ner. Vad? Sätt dig ner. Leo, kom hit. Timern är igång. 5, 4, 3, 2, 1. Där tog den bilden. Vi tar en till.